kolla här, busskurer, superbra att ha, för de har ryggstöd. Ingen annanstans får man ryggstöd ute i naturen. Mot ett träd kanske, men då måste man sitta med benen rakt ut. Fint va? Klockan är 8:10 vid 8 på kvällen. Vi har så jävla tråkigt. Det här får inte mamma lyssna på, men jag har åkt på E45 en bit. Kommer jag visserligen göra väldigt mycket upp i norr, men det är en annan femma att åka på E45 här nere i söder. Lite stökigt, men jag var så illa tvungen för att komma vidare till de mindre vägarna. Det gick bra, jag står här, jag lever, allting är gott. Hallå där, nu är jag i Forshaga. Hundar gillar inte mig. Jag börjar känna igen väldigt många sådär kritiska korsningar och svängar och vägskäl. För det är ju nämligen så att jag satt och planerade det här i 3-4 månader. Satt på Google Maps Street View och tittade på dessa svängar. Och det är ganska kul och häftig känsla när man känner igen en sån sväng och vet att nu börjar det bli dags att svänga. Det är islossning. Och det händer en jävla massa grejer i älven. Vackert. Men nu smörar vi på. Mot Hagfors. Jag åker på världens längsta raksträcka. Kolla bakom mig. Så, och sen kollar ni framför mig. Det tar aldrig slut. Det är perfekt asfalt. Det är skog som är skugga med jämna mellanrum. Och jag som tänkte vila idag, men det går ju inte för guds skull när det är sol och sommar och nästan ingen vind och du har de smörigaste förutsättningarna på antagligen hela resan. Så jag kör på, så ser vi hur långt jag kommer. Nu är det faktiskt skönt på riktigt. Det är väldigt grunt här. Allt är gott och det finns liksom inget att klaga på. Utan den här dagen som skulle bli en vilodag blev inte det. Det går liksom inte att slänga bort en sån här dag genom att sitta och stirra in i väggen. Jag har nog aldrig kommit så långt på så lite energi. Jag har nog åkt 8 mil idag på min vilodag. Tillbaka till verkligheten. Det ser ut så här på vägarna. Man är inte på cykelled hela vägen ut Sverige. Tjopp, tjopp. Tjopp. Ja. Sånt är livet.